Hej och hjärtligt välkomna till en ny makropodd med oss här på SEB. Idag så är det jag, Marcus Widén, som ska programleda en diskussion om ett väldigt intressant ämne, nämligen valuta. Och till min hjälp så har jag Carl Steiner, analyschef här på SEB. Tackar, tackar. Först och främst kanske lite formalia då att vi befinner oss eh, strax efter lunch onsdag den 11 september så har vi klarat av en presidentkandidatsdebatt under natten och väntar på amerikansk inflationsstatistik senare i eftermiddag så vet ni som lyssnar vad vi vet vid den här tidpunkten. Eh, valuta tycker jag som makroekonom är lite krångligt eh, förstår en hel del och sen ibland så brukar jag förlora mig själv eh, så därför är det väldigt bra att eh, ha med Karl här. Och det är ju nämligen så att vi igår släppte vår nya publikation då FX Pilot. Vi har väl hållit på med den ett drygt år tror jag. Lite mer än så Lite och till och med. Så till två. Och, med. Ja. Eh, och då kan man kanske se den att vi lägger ut grunderna för de makroekonomiska utsikterna från oss här på SCB i vår Nordic Outlook som vi kom med för två veckor sedan. Och i Nordic Outlook så får vi faktiskt bara plats med en sida om just valuta så det här blir liksom en mer djupgående analys. Carl och hans kollegor håller också på med lite riskanalyser och sen så går ni faktiskt igenom väldigt, väldigt många olika valutakurser. FX Pilot, när man tittar på den, Carl, det är ju då 60 sidor full med tabeller full av diagram, men när man väl börjar titta i den så finns det ett litet annat upplägg som är ganska smakfullt tycker jag. Kan du berätta lite mer om den här publikationen? Ja, men absolut. Det är ju många sidor som du säger, det är ju 60 sidor, men 40 utav de sidorna det är dubbeluppslag i princip per valutapar som man tittar på. och Sen är det uppdelat i lite olika faktorer som påverkar dem. Lite långsiktigt hur de är värderade, lite hur fundamental makro ser ut och lite mer tekniska, kortsiktiga indikatorer. så att Egentligen är det ett uppslagsverk som vem som helst kan slå upp och få en idé, en tanke om vad som händer. Men vi förstår ju också att det kan inte alla sysselsätta sig med att göra, så då inleder vi med 20 sidor Det vi lyfter ut det vi tycker är intressantast och viktigast från de här. Och någonstans också då, istället för att börja med valutorna, då är det ju liksom bottom-up, lite som om kanske en stock-picker så börjar vi från top-down istället och så tittar vi på vad är det för stora drivkrafter vi tror påverkar, vad är det som händer? Och det kan man ju då ha Nordic Outlook som en utgångspunkt för det ser vi. Men vad är tanken kring tillväxt, vad är tanken kring inflation, vad är tanken kring centralbanker? För det styr ju väldigt mycket. Men utöver det får vi addera på lite mer, vi tittar ju mer på risksentiment, hur är man positionerad för tillfället? För det är ju någonstans som så att de om du redan har köpt en valuta och tror på den och så får du ännu mer kött på kvarnen. Då kanske det inte händer så jättemycket. Men är det så att du absolut inte har trott på valutan och så är det någonting som ändras så du måste sälja av och byta position. Då händer det desto mer. Det såg vi lite av i somras när det rörde sig rejält i valutor. Ja, men precis eh, nu har ju du på något sätt sammanfattat lite av de diar som vi faktiskt kommer komma tillbaka till och, och. Diskutera lite mer djupare, men jag håller med dig om att det, man ska ju se det mycket som ett uppslagsverk där eh, om man är mer intresserad av de stora penseldragen lite mer än vad vi har i Nordic Outlook så är det väldigt bra att läsa inledningen och sen så kan man välja lite om man då är intresserad av ett specifikt valutapar. Och jag tycker när vi träffar kunder så är det ofta så att de som är beroende av växelkurser så är det ju enskilda eller ett par valutapar som man är väldigt specifikt intresserad och sen så sprider ju ni en ganska bra bild här så att man eh, på något sätt få en ganska bra täckning. Ja, men vi, vi fokuserar på G10 och sen är ju kinesiska valutan väldigt viktig så då, då tar vi med den också. Och man ska säga att den här rapporten är ju skriven mer mot institutionella investerare som verkligen jobbar med det här. Och någonstans ett kortare perspektiv än Nordic Outlook och en grundidé är ju egentligen att hitta trading idéer vad är det som sticker ut? Vad är det man skulle kunna handla på? Så det är ju grunden, men sen använder vi den här mot våra företagskunder och de kanske inte är så intresserade av den specifika trading idén, för de tittar ju mer på de valutorna de är exponerade mot. Men, men då, då, är det ju ett framework som gör att man kan diskutera helheten och sen gör man nedslag i de valutorna som känns intressanta. Men eh, jag tänkte återkomma till det. Jag tycker då valuta är lite, lite krångligt och det finns lite olika anledningar till det. Jag är ju makroekonom. Man tänker och man får lära sig att makro borde påverka växelkurser i liksom efterfrågan av ett lands olika varor och tjänster. Men sen har vi ju då liksom strukturella faktorer som kan påverka en växelkurs. Vi har ju rena konjunkturella eller cykliska faktorer som påverkar växelkursen och sen om inte det vore nog så ska det då vara massa finansiella delar som påverkar en växelkurs. Och sen då så tänkte jag vi ska ju ändå försöka komma igång lite med mer detaljerade diskussioner men inom växelkursdiskussionen så är det också väldigt mycket begrepp och det är väldigt speciellt valutalingo. Vi har svag och stark, vi har svagare, starkare, man får lära sig om depreciering och appreciering, lägre, högre, kort och lång. Det är väldigt många olika begrepp som man kanske måste sätta i rätt sammanhang utifrån hu hur, man, hur man definierar det här. Eh, och jag tänkte liksom vi börjar lite med Nordic Outlook. Det var ju vår slutsats då att eh, vi ser en värld de närmaste två åren där tillväxttakten i BNP blir lite mer snarlik. Vi kommer från en tid där USAs tillväxt av BNP har varit bra mycket starkare än den vi har sett i Europa och framförallt i Norden. Vi går in i en period 2025 2026 där ökningstakten i bnp blir mer snarlik. Samtidigt har jag haft bnp nivåer som har dragit ifrån sig någon form av konjunkturläge om man jämför med någon form av normalläge så befinner sig amerikansk ekonomi i mer moget konjunkturläge, kanske balanserat, går ner lite i svagare aktivitet Medan Europa fortfarande befinner sig i något som man kan beteckna som lågkonjunktur och att det finns en återhämtning. Återhämtningen är tydlig men ganska svag. I Norden så är återhämtningsstyrkan bra mycket tydligare, så det är liksom den världen vi går in i. Vi ser en inflationstakt som kommer ner mot målet och ligger kvar till det och då ser vi att centralbankerna börjar sänka sina styrräntor och inom 12 eller precis efter 12 månader framåt så har liksom centralbankerna nått vad vi betecknar ungefär som en neutral nivå på styrräntor, så det är liksom den makromiljön som ni går in med i den här eh, rapporten. Och tittar man på tabellen som vi oftast brukar redovisa när vi presenterar det, så kan man ju titta på ett par olika valutapar. Då kan vi börja med då, eh, euro mot dollar och när jag pratar om euro mot dollar så brukar vi oftast skriva det i alla fall som någon form av kvot då att euro nej och att euron är i och dollarn är i nämnaren och den befinner sig nu på 1,10. Det vill säga du behöver 1,10 dollar för 1 euro. Om två år så tänker vi oss att den är 1,17 så du behöver alltså fler dollar för att få en euro, det vill säga dollarn har tappat mot euron. Vi kollar lite innan vi gick in i studion här så genomsnittet under 20-talet är 1,20. så det är ju så att från finanskrisen så har dollarn ändå stärkts ganska tydligt mot mm. euron. Tittar man då på nästa valutapar som är det vi kallar eurostock eller då euro mot kronor svenska så är det då 11,44 idag och om två år 10,70. Det vill säga kronan stärks mot euron. Och då har vi två valutapar men då kommer liksom knixen här tycker jag i valutaprognoser att Ska vi titta då på dollarns förhållande till kronan då kan vi inte ha någon vy på den utan det kan vi räkna ut genom att ta kvoten av de här två. Så vi tar eurostock delat med euro-dollar och då får vi plats då att just nu kostar den dollar 10,36 öre eller kronören, och om två år så är det ungefär 9,15. Det, det är väl ytterligare del att i makroekonomin så kanske då det är inte så att pengar försvinner men man pratar om korrelationer och saker på något sätt är lite svårbedömt. Här måste saker hänga ihop på liksom öret att har ni en vy på två kurser så ger det en annan kurs lite längre fram. Så det här tänker jag liksom det är en ytterligare aspekt av det här och det gör ju lite så att ni måste tänka lite mer sekventiellt eller olika lager när ni gör valutaprognoser. Jag tänkte du ska faktiskt nämna det här lite kort. Ja, nej, men här kommer vi in i hantverksdelen och den är ganska viktigt. Tycker de, jag. de påverkar ju varandra så att det går ju inte att ha avvikande meningar och det är att någonstans så får man ju börja och ankaret i valutavärlden är ju euron mot dollar så det som brukar vara bäst är ju att börja där och man brukar egentligen säga att har man rätt på, på euro euro dollar så får man rätt i de flesta andra valutor sen också. Så där någonstans börjar vi och dollarstock, alltså nu kommer vi tillbaks i den här valutavärlden igen, svenska kronan kallas ju då för stock och norska för Noki till exempel. Men då, dollar mot svenska kronor det är egentligen ingen prognos som vi sätter utan vi sätter en på eurodollar och sen så sätter vi en på euro mot kronor och sen ser vi vad det blir mot dollarn. Sen kan vi ha en vy och en tanke och så får man justera de här olika och det är ju samma någonstans att norska kronor mot svenska är väldigt viktig för oss och då får vi titta på lite hur den rör sig och så får man justera de andra men då är det ju mot euron då, euro, dollar, eh, euro svenska kronor och euro norska kronor som man justerar för att få ut de där andra. Det är till och med så att när vi skickar in de här prognoserna, till exempel till Bloomberg, så har de program som ser om det divergerar någonstans i de här översättningarna och säger oj, oj, här, här har det räknat fel i systemen, bäst att ni går in och kollar. Ja, det är häftigt med lite kontrollräkning där, men, men det adderar ju till håll. svårigheten, verkligen. Det kan man ju också säga därför är det ju som i piloten att vi har ett top-down perspektiv blir ju väldigt bra för då tänker man ju ut det stora dragen vart saker och ting ska röra sig och sen omsätter man det in i de exakta valutakursprognoserna. Så vi börjar ju inte med valutaprognos utan vi börjar med ett helhetstänk och sen så får det koka ner till de här exakta prognoserna, så det är nästan det sista som vi sätter när vi gör arbetet. Och om vi tar då från Nordic Outlook där vi då tittar ut inte bara året utan 2025-2026 så är väl ert fokus kanske primärt då nästa år 2025- och då har ni ju ritat ut några teman för valutakurserna då när man går från ett läge där USA har gått mycket, mycket bättre än omvärlden till att då som jag sa tillväxttakterna konvergerar lite mer räntespreden mellan olika centralbanker går ihop. Eh, och i den miljön då så tycker ni att dollarn tappar mark mot euron och de skandinaviska valutorna i sin tur då har faktiskt Liksom bättre utveckling än vad euron har? Ja, tar man den allra enklaste biten så är det ju att den här otroligt starka tillväxtkraften som vi sett från USA den konvergerar ju mot övriga världen och går ner så att egentligen är det ett litet sänke för dollarn samtidigt så ligger ju Fed av väldigt höga räntor en av de sista att sänka och nu börjar de och sänka i samband med det här så de två faktorerna talar emot dollarn 2025 så att men om man ska prata om findings där så är det väl ämen, en svag dollar in i 2025 det, det är absolut mot det mesta egentligen då istället för att de andra går går bra Ja, de kommer ju göra det relativt sett, men då Just får det. vi relativt spelet där då, men det är mer att det är en svag dollar än att det är de andra som är riktigt starka. Ja, och det är ju en annan del i liksom svårigheten med valuta att det är ett relativt spel då i makron så kan det vara ett relativt spel mot sin egen liksom potential eller mot ett inflationsmål eller någonting sånt. Men här är det så väldigt tydligt att det är relativt andra länder och sen relativt i förändring också, för när jag tittar på det här så känns det ju som Ja, men det är flödena som på något sätt påverkar växelkursutvecklingen som vi ser den och jag har fått flera frågor nu när vi har varit och eh, turnerat runt med nordic outlook att. Ja, vi förstår att det är större konvergering i tillväxttakt och att räntespreaden går ner, men när vi tittar på bnp nivå och sen hur USA har utvecklats de senaste åren och även framöver så är det fortfarande så att man liksom fortsätter utvecklas bättre än vad Europa gör när vi diskuterar olika risker ur ett makroekonomiskt perspektiv, då landar vi ganska ofta hur svagt Tyskland går och hur svag potentialen är i Europa och problem man har med produktivitet och investeringar och ganska många saker. Och då, då tycker jag jag får lite fråga med men hu, hu, hur kan då ändå euron gå lite bättre i den miljön? Ja, men här har vi två saker egentligen. Det ena om vi börjar i bakänden. Det är ju en riskbild som du målar upp egentligen då för den här starka dollarn och det vi tänker är dollar högre för att det ska kunna ta sig riktigt. Då måste det vara en okej okay tillväxt i alla fall i Europa och det är vad vi har i, i, i Nordic Outlook, det är ju tanken. Men det är klart med en svag Tyskland så finns det ju en risk och skulle det vara så att vi inte får den Tillväxt, tillväxten i Europa så blir det ju lite svårare att kunna tänka sig en högre euro mot, mot dollarn. Absolut. Och den andra biten, den är ju mer långsiktig egentligen så det du beskriver. Jag tror det påverkar på väldigt lång sikt på dollarn. Det är bara att titta på eurodollarn. Den har ju i princip sedan finanskrisen gått lägre, mm. men det vi fokuserar på här är lite kortare perioder där det kommer svängningar och svängningarna beror mycket mer på förändringarna. Och nu ligger vi ju ganska lågt så som du sa här 1,20 var ju snittet under en lång period. Men jag säger långsiktig jämviktsmodell den har legat 1,20, klättrat sig lite ner. Jag tror den kan ligga på 1,19 nu ungefär och då på en tid, Då är vi ju ganska lågt så att det finns möjlighet för de här svängningarna och det är faktiskt om vi tittar på ännu kortare sikt när vi ska göra grejer. Det som framförallt styr valutaparen. Det är den relativa räntorna räntedifferensen på kort sikt. Just nu är det inte så mycket så nu fokuserar man på USA det är stora förändringar på gång med Fed men över tid annars så är det sådana förändringar då och inte nivåerna. Så det är lite vanlig när man går lite från stök och bök här och nu och sen gradvis lite över till någonting som brukar vara det som är styråren över lite medellångsiktigt. Ja så pratar vi Kort sikt och medellång sikt, då är det förändringarna. Det kan man ju också ta upp de här carry trade som du har varit väldigt mycket diskussioner under sommaren. Det var ju bland annat då i början av augusti. Ska när... du förklara carry trade också? Nej ja, men jag är på väg. Ja. <laughs> Så i början av augusti så var det ju stora tapp på aktiemarknaden. Vi såg att yenen stärktes jättemycket mot mot dollarn och där var ju en tanke att man gick ur carry trade och carry trade är att man man säljer. När kommer in på säljer och köper, men du säljer då en valuta som har en väldigt låg ränta. Typiskt yen och sen så köper du en valuta med hög ränta som dollar och sen är tanken att du ska tjäna på det räntedifferensen som finns där och det gör du så länge växelkurserna ligger still. Men rör sig växelkurserna så kan det ta ut allt, allt utav det där ehm, och det är ju alltså nivåerna för där är det räntenivåer och ser man då på lång sikt. Där har vi haft låg eh, ränta i Sverige också och, och en orsak till den svaga svenska kronan under lång tid har att göra med de här carry tradesen. Så återigen, på lång sikt så spelar nog nivå stor roll, men på kort sikt så är det mer förändringar. Och nästa grej är som jag sa lite då att nu, nu har vi upprätthållit lite mer åt makrodelen och vad som påverkar växelkursen. Men sen är det då det här finansiella benet som är ju väldigt komplicerat. Får jag bara snabbt ta innan där då? För om vi tänker oss att göra klart mediumsikten. Mm. Så så har vi ju visst svag dollar 2025, men vi har ju två valutor som faktiskt sticker ut lite som skulle kunna gå betydligt starkare än de flesta andra. Just det. Och det ena är ju yenen. För det har varit den svagaste valutan så länge vi har haft räntehöjningarna så alltså, den gått riktigt, riktigt svagt. När vi nu går in i nästa miljö med räntesänkningar så bör det ske en normalisering där. Och det var lite det vi såg en början av under sommaren för innan det här jättetappet som var i augusti som jag nämnde så redan innan dess så började den att stärkas och det var ju i samband med att marknaden mer och mer såg att Fed var på väg att sänka. Så när vi får den här rundsvängningen från Fed från att ha höjt och så slutar man höja i november, legat still och nu kommer sänkningarna, då är det jenen som ser ut som den som ska kunna stärkas bäst i 2025. Och nummer två efter jenen är den svenska kronan. För Det är också en valuta som har gått väldigt, väldigt svagt under räntehöjningsperioden. Nu har ju kronan gått väldigt svagt sen 2013-14 men framförallt under räntehöjningsperioden. Och Det vi tänker oss då är att 2025 så normaliseras en del av det tar man tillbaks och det har att göra med att vi är väldigt räntekänslig ekonomi och det är ju inte bra under räntehöjningar. Nu kommer räntesänkningarna, ja men då får vi stimulans därifrån. Vi ser finanspolitik som talar för för Sverige så att det, det, det är många olika faktorer som kan driva på svenska kronan så att det är time to shine för svenska kronan. Ja det, det skriver nu flera flera gånger i den där eh, valutarapporten. Jag brukar påpeka i och för sig för kunder att om vi tycker att vi är räntekänsliga så är det ju faktiskt så att norska hushåll och finska för den delen också är mycket mer räntekänsliga än vad än vad vi är men Norska kronan påverkas misstänker jag då av eh, ganska svagt oljepris? Ja, norska kronan har ju gått ännu svagare än svenska kronan under den, den här räntehöjningsperioden och så tror vi inte riktigt lika mycket på den kommande perioden. Det är just det, men oljepriset finns finns absolut med där. Ja, men ska vi göra ett nytt försök med det här finansiella då? För då, då kommer vi in lite i den här. Jag menar det som hände i början av augusti. Det finns det är ju också en sån här finanslingo eller floskler av att om alla är positionerade på, på på en på en sida eller på väldigt snarlika positioner så blir det väldigt trångt i dörren när alla ska springa ut eh, och det kanske veta vad som hände i augusti men mm. ni går igenom lite ut längre perspektiv just positioneringen och att det är då missgynnar dollarn den närmaste tiden. Ja men det är ju tanken. Vi var ju inne på att dollarn har gått starkt under en väldigt, väldigt lång period. Vi har också sett att Fed har haft en högre ränta än många andra länder under en under en lång period de, de hänger ju ihop då givetvis. Men det har också gjort att vad vi kan se att det byggts upp ett ganska stor överexponering mot, mot dollarn. Vi gräver specifikt i Asien, asiatiska reservförvaltare asiatiska liv och pensionsbolag och tittar på det. Men det bör se ungefär likadant ut i Europa. Även där har vi inte gjort en lika djuplodande analys. Men det vi kan se är att ja, men amerikanska aktiemarknaden är ju väldigt attraktiv kanske ännu mer nu med de här AI-aktierna, eller Magnific Magnificent Seven. Så det har ju attraherat en hel del kapital in, in i USA. Sen säkrar man ju delar av det här och ska man säkra valutan då som man gör här då innebär det att då säljer man av en del dollar och så köper man sin hemvaluta. Det är bara det att med en väldigt hög dollarränta så är det dyrt att göra. Så många har valt att säkra betydligt mindre än vad man brukar. Men kommer vi nu in i en period där Fed sänker, det blir inte lika stor skillnad på räntorna, så blir det billigare och säkra. Och bara att göra det med väldigt stora finansiella flöden kommer innebära ett säljtryck på dollarn. Och nu ser vi ju redan då ett celltryck ett i viss mån som, som redan har uppkommit genom de här carry trades bland annat som man ska, ska kliva ur. Ja, så nästa steg i eh, den här processen skulle väl vara då att eh, pensionsbolag, livbolag och så vidare att de ökar upp sin eh, säkerhetsgrad till de nivåerna de borde ha och då blir det ett säljtryck. Ytterligare ett steg är att vi är väldigt mycket reservförvaltare som har mycket dollar. och Där har det funnits en önskan och även ett visst utflöde ur dollarn under många år, men den kan ju då intensifieras när vi när vi går vidare. Så på något sätt kan man säga att hela makromiljön som vi vi målar upp tynger dollarn och sen när vi lägger på ner de finansiella positionerna så liksom blir det ytterligare tyngd på på dollarn så det är ett väldigt starkt tryck på en svagare dollar? Ja, ja, från alla absolut. Håll och kanter, och sen egentligen. borde det ju vara så, för har vi den här makromiljön så talar det ju för att man har fått de här finansiella flödena. Ser det verkligen ut som det här har inträffat? Är i den utsträckning som vi hade tänkt oss? Och Det är ju lite osynlig handen som man annars har från, från makro till att det ska hända någonting i, i ett vi Finns den där osynliga handen där? Jo, den är där. En annan grej som ni oftast också brukar prata om för i valutagänget är ju det här som då går under benämningen dollar-leende. smile eller dollar leende. Och för den delen så brukar ni också börja prata om kronan sur-mun. Ja, det är eh, ganska eh, nytt, men den är talande. Ja, den är väldigt talad och Nu är det problem att vi ska prata om någonting som blir väldigt tydligt i en bild. Men om man tänker sig att man ler och att det är en starkare valuta som finns i mungiporna som då går uppåt, ja. Som går uppåt. Och om man är sur och har en svensk krona så är mungiporna neråt och då har man också då att i mungiporna finns eh, då det som man kallar eh, riskaptit. Och i den andra mungipan så har man då stark eller starkare amerikansk tillväxt. Ska du förklara lite hur de här kan hänga ihop lite? Ja, alltså det, är vi se om vi lyckas? Ju, det är ju ett sätt att förenkla saker och ting, men, men å andra sidan brukar det vara bra att utgå från ett sådant läge och det är väl två av de starkaste drivkrafterna för dollar för dollar smile är något någonting man länge har pratat om. Surmunnen är väl inte lika länge som man har pratat om, men det funkar tämligen bra. Men, men tar man och tittar liksom på ena sidan då så har vi riskbilden och det är så att, att när det är rejält vikande riskaptit i marknaden, då söker man sig till safe haven, säkra hamnar och i valutavärlden så handlar det ofta om att man köper jen, man köper äh, schweiziska frank och amerikanska dollar. Så de brukar gå starkt i de miljöerna. Så när det är risk av stark dollar och det är då ofta en lite kortsiktig effekt. Den mer långsiktiga ja, men det är ju den här makrobiten med tillväxt. Men det ser vi också att när USA går mycket bättre, när tillväxten är betydligt bättre där så brukar det då stärka dollarn. Så vi har de här två att gå fram och tillbaka mellan. Men om man då tittar 2025 ja, men då pratar vi ju mer tillväxtbiten. att Den kommer inte vara så positiv för dollarn. Under våren nu gick ju dollarn väldigt starkt och då var det ju amerikansk tillväxt som gick mycket, mycket bättre än allt annat. Kommer man in mer på hösten? Ja, men lite orosmoment. Smäller det till någonstans där, då ja, men då brukar dollarn gå svagare på det. Och Omvänt då för svenska kronor, den brukar inte gå bra när det är ett riskevent. Är det snarare som så då att amerikansk tillväxt inte är supermycket bättre ja, men då ser det bra ut för svenska kronan 2025. Mm. Ja, men jag, jag tycker de funkar. om Man, man får googla fram och se, se hur bilderna ser ut. om man inte riktigt förstår allting. Jag tänker ska vi ta den här risken då direkt när vi ändå börjar närma oss den med det amerikanska valet för hur man än vänder och vrider allting under 2024 och kanske tiden därefter också är ju det amerikanska valet och jag sa att vi har en sida på oss att beskriva de bredare penseldragen om valutor i nordic outlook. Så har ni ju i den här rapporten större möjlighet att diskutera olika riskscenarier eller vad det är som kan få eventuella andra valutarörelser än de vi tecknar i huvudscenariot. Ska du ta sig igenom valet? Ja, ska jag ska göra ett försök att ta sig igenom valet i alla fall. Det, det är ju som så att marknaden gillar ju marknadsrisk. Eh, det kan man hantera väl för det är det man håller på med hela tiden och där har man ju till exempel då Ska Fed sänka med 25 eller ska den sänka med 50? Blir det hårdlandning eller är det mjuklandning? Och det är ju det som har varit i fokus för marknaderna just nu och det kommer väl vara åtminstone fram till 18 september när Fed de facto kommer sänka 25 eller 50. Sen är ju frågan därefter då kommer man ligga kvar och ha huvudfokus på mjuklandning eller liksom, som vi egentligen har till och med titeln i själva rapporten då att det kan bli oro för tillväxten, alltså oro för en hårdlandning. Vi tror ju inte på en hårdlandning, men vi tror att det kommer komma data som gör att det finns risk för en hårdlandning. Och det där kan ju då tillfälligt ge en starkare dollar, en svagare krona och det är någonting marknaden är förberedd på och handlar. Däremot valet, det är ju väldigt digitalt, antingen eller. Och det blir vid en tidpunkt, det är mycket svårare att handla på. Nu såg vi under sommaren var det flera Trump trades som man la på men det var ju när det blev så uppenbart att Biden halkade efter, det blev mer och mer säkert, det blir Trump. Och då började man lägga på. Nu är det ju ganska jämnt skägg mellan de här två. Så, att så länge det är det så kommer vi nog inte se så mycket i marknaden innan vi är väldigt nära eventet. Men vi måste ju ändå börja fundera på vad blir det för påverkan. Men det är väl kanske så att det kan bli mer påverkan när det väl inträffar, när det väl har hänt. För som sagt, marknaden har lite svårare. Men vi, vi har tittat på några scenarion kring det här. då och Någonstans så Det mest neutrala utfallet för marknaden det skulle vara om Harris blir president, men hon får inte en sån här full sweep, hon kommer inte att, alltså Republikanerna kommer att ha makten i representanthuset och senaten för då blir det lite status quo hon blir lite bakbunden och kommer inte kunna göra så stora förändringar. Så inte så stor påverkan på marknaden. Däremot får de en full sweep, ja, men Då kommer de kunna implementera väldigt, väldigt mycket mer och det ser ut som lite högre skatter för företag. Det kan vara lite högre skatter för väldigt rika och där någonstans så blir det väldigt litet negativt risksentiment, men också inte tillfälle då det dollarn stärks av det där, för det kanske snarare triggar lite utflöden ut ur USA. Ja, men det är lite negativt för amerikanska aktiemarknad. Ja, då kanske det börjar plocka hem lite av de vinsterna som du har där om du sitter som asiatisk förvaltare eller europeisk förvaltare. Så, så snarare då en full sweep, Ja, men det skulle kunna vara lite negativt för dollarn. Tittar man sen då på Trump så är det väl troligast att han sitter också då med en splittrad kongress och i sådana fall får han ju lägga fokus på tullar. Och Det såg vi sist, att när det var fokus på tullar så fick vi en betydligt starkare dollar. Så Det är väl det som, som ligger i fatet. Trump och tullar, ja men det bör vara en starkare dollar. Sen vet man ju inte, den gången hade man aldrig gjort det förut. Nu är marknaden lite mer förberedd, det kanske inte blir riktigt samma effekter. Vi kan tänka oss, vi skriver lite om det, att Kina kanske agerar på, på det här i sådana fall och kanske kan påverka sin valuta i det fallet. Och sen så har vi den sista då och det är ju egentligen då om Trump får en full sweep och den är jättesvår att analysera för det finns en del faktorer som talar för dollarn där det finns en del som talar emot dollarn i, i det scenariot och det som kanske skulle vara allra värst är om han vill gå in och påverka Fed för han har ju pratat om att han kanske borde ha lite mer makt där och skulle han kunna påverka då vill väl han ha räntesänkningar mycket mycket fortare. Och Det skulle ju kunna försvaga dollarn i, i sådana fall. Medan de flesta andra åtgärder han gör, kanske mer stimulativ politik skulle kunna stärka dollarn. Så den är svår. Och Det, det är väl generellt, ja men som du sa där i början, att, att valuta är svårt. Du har valutaparen, det kan gå åt alla håll. Det är ju lite charmen i det också, att du kan få dem åt, åt alla de här olika hållen. Och Det som blir det riktigt svåra är att du kan oftast se kommande period kanske tre, fyra drivkrafter. Problemet är att de kanske pekar åt olika håll och det kan inte bara ta ett snitt av det för marknaden väljer nästan alltid en eller två. Så här är som tre, fyra potentiella, men det blir en av dem som den går på och det är därför du får ganska kraftiga svängningar till och från så som gör dollar betydligt högre sen sen sommaren för då liksom oj, då gick man på att Fed är på väg att sänka det här, Vi var inte helt säkra på det där innan och så rör det sig ganska fort och ganska kraftigt. Ja, men det brukar vara en minnesregel att marknaden har svårt att fokusera på annat. En en sak nästan eh, tiden springer iväg. Eh, vi har gått igenom ganska mycket tycker jag av eh, FX pilot. Eh, ni, ni slutar ju med en liten. Kläm då eller liksom en favorit trade eller någonting som jag ändå tycker är liksom lite ögonöppnande tycker jag, och ganska bra resonerande och det är ju. Eh, euro mot kanadensiska dollarn. Precis, N vad är resonemanget bakom det? Köp Euro mot mot cad eller köp euro mot Luni som just den då heter. Nu vi ändå är inne på Maluta lingo. Ja, och då ska vi säga att eh, kanadensiska mynt har då den här stor lommen på baksidan, så det är därför den heter Luni. Precis jo, nej, men tanken i det här är ju att cad är någon slags lillebrorsa till till dollarn. Vi tänker ju stå in i 2025 som varit inne på att dollarn ska gå svagare och det kan börja redan nu med fedsänkningar. Men det finns en hel del risker, framförallt då med det här Valet, som kan göra att den tillfälligt går åt något annat håll. Och det är ju samma om det visar sig att det blir en hård ja, men Det är ju risk av scenario en betydligt starkare dollar kortsiktigt. Sen kommer det där med en, en starkare, svagare dollar i alla fall med en landning För då kommer ju räntes, räntenivån ner så pass kraftigt. Det gör att vi i nuläget inte riktigt känner att det är läge att, att sälja dollarn för den är så pass osäker. Men kanadensiska dollarn påverkas ganska likt men har inte den här kopplingen till riskaptit, det är mer en råvaruvaluta. Och dessutom har vi inte varit inne på det så mycket, men vi tror ju ändå att det ser lite pyrt ut för råvaror. Vi har precis tagit ner vår oljeprognos lite grann, men kommer inte tillbaka riktigt ordentligt från 2026. Så, så det ligger också kanadensiska dollarn i, i fatet, så därför är det en bättre, en, en bättre eh, kort valuta, en bättre valuta att sälja. Och sen så tror vi ju på, på euron. Även om som sagt stora biten nästa år är ju dollar svagare, men för att ta sig dit det största valutaparet i världen är ju euro dollar så att man får förhålla sig till dem så köp euro och sälj kanadensiska dollar i nuläget och sen kan man ju som byta över det till dollar in i 2025. Jag tänker att vi avslutar där. Eh, ni hittar den här FX Pilot som vanligt på vår research eh, hemsida. Carl bra jobbat. Eh, tack så mycket för att du Tog det tid att komma in i studion och diskutera några saker i den här rapporten i alla fall? Ja, men tack för bra frågor och, och framförallt tack till Namik och dana som ligger bakom större delen av av rapporten som vi har pratat om här och detaljerna och det finns ju betydligt mer att gräva i om man är intresserad av pund, eh, svenskiska franc. Eh, så det finns mer i rapporten om man vill ha lite på de valutorna, även råvaruvalutorna. Med de orden avslutar vi och vi kommer återkomma med en annan makropod lite längre fram. Jag tackar Magnus Hansson för Teknikfix idag och jag heter då Marcus Fedén och är makroekonom på SEB. Eh, på återhörande och eh, tack så mycket.